Vilket dieselbränsle ger mest effekt? Ja, det tänkte vi vara en bra fråga. Det måste vi ta reda på. Så därför så införskaffade vi lite olika dieselbränslen. Detta var vad vi fick tag i här i Småland, Växjö. Och då har vi till att börja med Circle K. Circle K's B7. B7-diesel, det är den vanliga dieseln som man säljer på Circle K. Och då tänkte vi testar ju med Preems motsvarighet. Sen nästan likadant ut i färgen. Preems är lite gulare. Men det heter fortfarande B7. Sen tog vi naturligtvis det miljövänliga alternativet. Eller är det miljövänligt? HVO från Circle K. Som ni ser så är det ju en stor skillnad i färg i alla fall. Det ser ut som vatten. Men nej, det är inte H2O utan det är HVO. Eller rättare sagt, ja, det är ju det vi ska testa. Circle K's HVO. Sen har vi någonting här som ser nästan likadant ut i färgen. Det är blankdiesel. Blankdiesel. B0 kallas det också. Eller heter det. B0, detta är ju den ursprungliga dieseln. Alltså det är inte, eller inte så många tillsatser i alla fall. Utan detta är den ursprungliga. Denna luktar diesel. Så att det bådar ju gott i och för sig. Detta luktade absolut inte diesel. Det var mer etika i HVO:n. Men detta luktar riktig diesel. Sen har vi någonting här som heter eldningsolja. Detta får man inte lov att köra med. Detta är gjort för stationära motorer och framförallt för att elda med. Så då har man tillsatt ett färgämne som gör att det blir väldigt grönt. Det är så grönt så det ser ju typ svart ut. Detta luktar väldigt mycket. Och skiljer sig väldigt mycket från blankdieseln på det sättet. För det luktar ja, direkt äckligt. Diesel som luktar äckligt. Så det ska vi också testa. Vilket tror ni ger mest effekt? Vilken av de här bränslena kommer till att ge mest effekt? Vi kommer till att testa det i vår BMW 320. Och vi ska mäta det supernoga. Och få reda på vilket är det som kommer till att ge mest effekt av detta. Vad tror ni? Skriv gärna i kommentarsfältet och vad ni själva tror. Så ses vi på våra kanaler och där kommer vi till redovisa resultatet. Vilket ger mest effekt?